Vad gäller sånt? Ett kassaskåp. Vad är det som ska plockas ut? En sten. Vad är det för typ av kassaskåp? Frans Jäger. Jag har en plan. En fantastisk plan. En snillrik plan. Kanske den mest geniala plan vi någonsin har gett oss i kast med. Skit på dig. Vad sa munnen? Yes! Hötorgskraporna, mitt i Stockholm City. Den här tjocka gubben som är kvar på taket, skulle det vara jag eller? Självfallet. Varje skrapa mäter 72 meter över marken. Förutom skrapa nummer 3, hälften av skrapan är nedgrävd under marken. Där, längst nere, ligger Karelens hjärta. Ficklampan? Ja. Du vill ju ha den... Ja, den... Lysande, Sickan. Självklart. Jag begriper inte hur du gör. Ja, man har väl allting någonstans där i bakhuvudet.